ju balkongen av vinden. Okej, okay, kör på. Alltså, jag vet vilken som är verkligen, för vi kommer behöva se den här. Men, hallå! Är jag som ska bära dig? Åh, det här är jätteroligt. Det är jag som... Ahaha! Vet, får jag testa att bära dig? Och det är för att du kan hoppa av. Hallå, sluta! Okej, okay, bär dig. Nej, okej. Håll in, Boos! Nej, det går inte. Lycka, det går visst. Lycka, håll in attackknappen på väg. Och attackknappen är ett. Men Lycka. Nej, Lycka. Jag vill, var det? Ett är attackknappen. Det är så jävligt. Okej, håll där. Så, håll in ett. Lycka, tryck på ett. Lycka, ett. Ett, Lycka. Och jag kan hoppa av, såg du det? Ja, tack. Varför har du aldrig hoppat av? Jag vet inte att man kan det. Wow! Jag måste se. Och man kan hoppa i av till hela dem. Oh, big screen! Om jag menar big screen. Okej, jag vill ta... Nej, den här går inte. Jag vill testa det här frågan med sån här. Nästan uppe. En kattklocka ska jag sitta på. Det är easy. Det var jättelätt. Jag ville bara möta det. Doink! Okej, 5, 6, 7, 8! Nej! Det är kul! Ingenting bra. Det är för lätt för det. Och en 100 till. Det är 10 tider. Okej. För den gröna tiden är den bästa eller blå tiden. Ja, för en 100 och 10 i två skillnader. Och jag tycker ändå att gröna tiden blir ljusblå. Ja, jag tycker faktiskt att runda tiderna är finare också. Och du, din favoritfärg är ljusblå. Du bara håller med mig vid allt. Nej, jag bara tycker så. Vi bär den lite närmare, man kan bära den. Jag vet. Sådär, där. Det var. Lycka, det är jättesvårt. Lycka, jag borde nog bära lite grann. Där. Nej, Lycka, lite fram. Eller jag behöver fixa. Nej, inte här. Där! Nej, det är lättare om den står. Okej, låt. Nej, om den står exakt där så händer bara där. Okej, jag tror det. Nästa, men nej. Åh, titta där! Bara ta i. Även kanten. Jag var ändå liten. Bubbling. Snälla, det kan man se. Jag vill ta ett frågetecken. Varför finns det inga saker som man har? Ja. Lycka, du tar den. Nej, jag jagar! Där är den! Nej. Okej, vi hoppar på. Alltså, hur kommer man upp? Man ska gå hit och dela. Hit och skönna. Tycker man ser ut som svampar? Ja, det tycker jag. Ska vi testa det här? Nej. Wow. Den hoppar iväg. Oj! Bubbly! Nej. Oh! Det är så svinläskigt. Game. Det är det läskigaste i hela spelet. Ser jag på. Åh, nej. Nej, vi bara sticker bakåt. Nej. Jag skulle aldrig gå på den. Lycka, ni går på! Hitåt man ska göra. Så. Vad är det här för? Flaggan! Spring! Jag bryr mig inte. Lycka, kör! Jag vill ska! Men spring på dig! Lycka, det här är ditt fel med skoran! Jag ska! Säg jag! Lycka, varför hoppar du inte bara? Jag försökte! Och nu skyller du på mig att det inte ens stod. Det tog normal lång tid, 5 minuter. Aj. Jag menar...
Du skippade, du var ju så nära att det här var. Ja, men det var svårt. Jag var så stressad. Jag tycker det är synligt. Är det här? Ja, men jag hoppar in i om jag är ett. Aj. Är det sån här? Nej. Vi testar, för i vissa finns det bara fem lätta och en. Oj, ja, det är stor, men nu är det kört. Man kan göra hur mycket tid som helst. Ja, det har varit isig. Nej, men bara... Easy, lätt och... Skriv... Nej, okej. Okay. Ah, ja. Vi går ut. Skippa det här. Hett på hit i länet. Va? Jag såg en bugg. Jag skulle ha dött där, men jag dog inte. Jag åkte rakt på en sån där. Åh nej, jag behöver faktiskt... Men det var för att du gick jättelångt i förväg. Du har inte ha en problem. Då skulle jag kunna klara det själv. Men det var för att du gick så långt i förväg. Jag såg mig inte. Du måste lära dig att vänta ibland. Lennon, Sleepy, Happy, Weepy. Vilket dator? Jag har ju även dator. Hej! Jag ska ta till det här hållet. Och jag behöver gå på toa. Och hej då för dagens video.